13.91, äh, vilket värde har x i den punkt där en linje skär y-axeln? Om jag har en linje, till exempel den här linjen som går genom y-axeln då. Ser ni det? Och en till linje kanske. Istället. Så, Så ser ni att hela tiden det finns en punkt som skär i axeln. Då, och x på den är hela tiden noll. Kom ihåg det. X på den är, lika, är hela tiden noll. Och då har man M i den. Eh, ja, det är det. Så B då, i vilken punkt skär grafen till 2 i plus 3x är lika med 1. Så kan man tänka så här att man kan skriva den först i k-form innan man vet det. Så 3x behöver jag inte så jag tar negativ 3x till båda så har jag 2 i är lika med negativ 3x plus 1 så dividerar man allihopa med 2 som vi har alltid gjort. 2 där, 2 där och två där så är vi i lika med negativ det är redan x plus en halv och pratar man var skärden så här är det m här är ett, en halv så någonstans där någonstans där är min Eh, där. punkten där, där. Ja, Ungefär en halv där. Det är inte exakt men ungefär en halv. Så den där punkten har här koordinaten så har vi eh, nolle Excel-tiden som vi sa. Och sen en halv. Ni behöver inte linjerna. Ni behöver inte eh, rita linjen så länge ni förstår det. Det var den som de ville att ni ska förstå.